Hur gör du för att leva hälsosamt? Ja, ja man försöker väl och inte äta allt för mycket kött och dricka mycket vatten och sporta och motionera. Äter mycket frukt. Röker hemrullade cigaretter hela dagen. Då klarar man sig länge. Och går långa promenader varje dag, minst en mil om dagen. Äter vettigt och går och tränar. Försöker i alla fall. Ja, så gott det går. Försöker få i sig lite frukt och sådär. Mm. Det är väl det. Det är väl det. Försöka tänka, så någon gång kan man få synda då. Hur gör ni för att leva sunt? Vad tror du? Ja, sen det i munnen. Det är vad vi gör, tror jag. Ja, ungefär. Jag tränar lite fotboll. Ja, jag äter mycket grönsaker och frukt och motionerar mycket och så. Ja. Ja, jag gör inte särskilt mycket egentligen. Vi pratar just om det. Man borde röra på sig, men det gör jag inte. Jag gör ingenting. Åh! Det är du. Hur mycket måste man det? Hörru du, emellanåt lever vi mycket sunt. Tänker på just vad vi äter och ut och få lite luft. Då. Emellanåt lever vi gott. Just nu har vi inte alls levt sunt. Vi kommer direkt ifrån konditoriet där nere. Gå dit och pröva. Det finns hur mycket gott som helst. Det är gräddbakelse, ja. Det är jättebra.